Välkommen till sommargudstjänst på Farstutrappan. Det här är söndagen den sjätte efter trefaldighet och temat är efterföljelse. Jag har med mig några musiker. Peter Degerfeldt, Mia Nordholm, Kjell Fageus och Pelle Bertilsson. Och vi ska börja med att få lyssna till ett stycke som de spelar. I Guds den treeniges namn. Ibland tar livet en ny vändning. Ingenting blir sig likt. Något har hänt som för alltid förändrar vägen och valen och sättet att tänka och känna. Jag tror att de flesta av oss har varit med om sådana livsskiften. Ibland kommer det i ett enda slag händelser som förändrar. Och ibland så är det processer och perioder som förändrar livet. Det är bara inte möjligt att vara kvar i det som var. Jag ska läsa evangelietexten för söndagen på efterföljelsens dag. Den är från Lukas evangeliet, det nionde kapitlet, och lyder så här. När tiden var inne för hans upptagande till himlen vände Jesus sina steg mot Jerusalem och han skickade budbärare före sig. De gav sig av och gick in i en samarisk by för att förbereda hans ankomst. Men man ville inte ta emot honom eftersom han hade vänt sina steg mot Jerusalem. Då sa hans lärjungar Jakob och Johannes: "Herre, ska vi kalla ner eld från himlen som förgör dem?" Men han vände sig om och tillrättavisade dem och de fortsatte till en annan by. När de kom vandrande på vägen sa en man till honom: "Jag ska följa dig vart du än går." Jesus svarade: "Rävarna har lyor och himlens fåglar har bon, men människosonen har inget ställe där han kan vila sitt huvud." Till en annan sa han: "Följ mig."
Men mannen svarade: Herre, låt mig först gå och begrava min far. Då sa Jesus: Låt de döda begrava sina döda, men gå själv och förkunna Guds rike. En annan man sa: Jag ska följa dig, Herre, men låt mig först ta farväl av dem där hemma. Jesus svarade: Den som ser sig om när han satt sin hand till plogen, han passar inte för Guds rike. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Nu ska vi få lyssna på ytterligare ett stycke musik. Jag sitter här på farstutrappan. Allt är tryggt och gott. Jag har mat att ställa på bordet. Jag har vänner och familj och ett sammanhang som jag trivs med. Vad skulle till för att jag skulle resa mig upp ur mitt liv? Eller behöver jag ens resa mig upp? Behöver jag förändra? I samma ögonblick som jag säger de orden så kommer skammens rodnad. För vad är det som säger att jag kan sitta här och tänka att allt är bra? Ja, för mig är det förstås bra just nu. Men jag vet ju samtidigt att det finns otroligt mycket som är alldeles förfärligt och helt nödvändigt att förändra. Jag kan kommentera mycket. Klimatet. Avskogningen i världen ökar allt snabbare. En yta stor som en fotbollsplan avskogas varje sekund. Nej, var sjätte sekund. Mer än 500 arter av landlevande djur befinner sig på gränsen till utrotning. Och här sitter jag på min farstutrapp och har det bra. Den här våren och sommaren har vi fått ett kvitto på vilka som värderas högt och de som inte värderas högt. Nej, inte så att sjukvården har behandlat människor olika, det tror jag inte. Men själva förutsättningarna är olika. De äldre på vårdboendena, hur har de det? Har vi bortprioriterat dem? Invandrare och flyktingar som inte kan svenska så bra. Har vi nedprioriterat deras möjligheter att leva? Det finns anledningar till varför vissa grupper drabbas hårdare än andra av pandemin. Och här sitter jag på min farstutrapp. Ha det bra!
I texten idag beskrivs hur människor möter och berörs av Jesu ord. Men när de får uppmaningen att bryta upp och följa med så är det något annat som måste göras först. Jag känner igen mig. Jag anar att uppmaningen att bryta upp och följa med är lika stark nu som då när Jesus gick på vägarna här. Och mina förbehåll och undanflykter är lika många som hos människorna som mötte honom då. Idag är det jag som står där och får frågan om jag vill följa med. Om jag vill göra skillnad. Om jag vågar bli en efterföljare som är beredd att sätta livet på spel. Idag är det vi som får frågan om vi är beredda att låta andra människors bästa komma före vårt eget. Och så mitt i allt och trots allt så kan jag ana att vägen till förändring är närmare än vad som syns eller som det tycks. Det är så lätt att frågan om uppbrott och förändring blir liksom någon slags teoretisk tanke som vi ska bestämma eller utveckla eller en idé som vi ska följa. Jag anar i berättelsen från evangeliet att människor drabbas inte av en fråga om fred eller vad det nu var som var deras aktuella, mest aktuella fråga. De drabbas av ett möte med Jesus och en övertygelse om att Jesus har med Gud att göra och att relationen till honom kan förändra inte bara mitt liv utan världen. Jag anar att Gud längtar efter dig och mig och vill att vi ska bryta upp från det som begränsar och håller tillbaka. Jag tror att Gud vill se oss ta kallelsen på allvar och låta kärleken bli den styrande principen i allt det vi gör. Kärleken till andra, till skapelsen och oss själva och förstås till Gud. Det är till oss som Gud säger, res dig upp, lev det du redan är, gör det du redan vet, bli den du i Kristus är. Låt oss be. Gud, tack för att du finns här i livet som det ser ut just nu för oss. Du känner oss och vet hur vi tvekar när du utmanar oss. Hjälp oss att våga bli efterföljare. Hjälp oss att våga stå upp för skapelsen. För människor i utsatthet. För de som just nu fastlåsta i rädsla och osäkerhet. Hjälp oss att stödja varann i att se vad som är nödvändigt att göra. Hjälp oss att våga lita på att världen vilar i dina händer trots allt. Amen. Vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig. Och give dig sin frid och sin fred. Amen.
Vår gudstjänst är slut. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.